Ja, men skön kväll. Klockan är nu då alldeles strax efter 9 här då. Det är fortfarande varmt ute, man ser här. Det skulle bli lite solt några dagar här snart, så hörde jag. Det är väldigt skön kväll nu också. Väldigt gott, sen har en liten picknick här nu då med lite stripsar då, som jag hämstar på. Det har varit lite suddigt naturligtvis. Lite suddigt förstås, sådär nu då. Så det är gott att stanna till här lite grann och ta lite lugnt en stund på kvällen här. Så att, ja, men ni får ha det så bra och vara rädda om er, ha det bäst. Hej hej. Ja, de har haft en trevlig liten stund här då. Det är klockan 21:20 här ungefär. Lite mer. Det är skön temperatur ute här på kvällen nu. Det är nästan 20 grader. Tänk att mopeden gick precis då innan här då. Tidigare vid 8. Och klockan 20:00 ikväll så har då stod mätaren ungefär, kan man säga, precis på 4400 mil precis. Exakt. Det var väl rätt coolt, va? Och så på 43 också där, så att jag vill kört nästan en halv mil till sen dess då. Så att jag ska ta en liten tur till när klockan är så himla skönt att åka nu när det är så, men jag är ju, det har varit kallare förut och så, så att det, men det kunde bli sånt där kanonväder idag, det är helt otroligt. Och så ser man björkarna där på att bli gröna och fina. Så att där man ute åker traktor där. Ja, men jag ska ta ut och köra på en vända till, ska säga, svinner på statiken där, ska säga. Och mäta den upp där också, där sitter. Jag ska ta sig en sån här liten extra picknick ibland, där jag brukar njuta av att stå här faktiskt. Jag tycker det är en trevlig plats. Det finns ju många andra platser som är trevliga också där, så att nu kommer den väl upp och sånt, ska säga. Det är nu nästan på full tanke, så att den kommer stiga lite till. Den kommer stå strax under det blåa stora strecket längst upp där, under F-et, och så den kommer gå sakta upp nu. Så det händer väl lite när man börjar köra sen, så att det, ja. Men då får ni förstås vara rädda om er och ha det bäst. Ha det riktigt bäst. Hej hej. Slutar vi med det fina konstverket här. Ja, som sagt, här är den här berömda hästen som jag gick på flera gånger och trodde var en riktig häst. För länge sedan då, så jag kommer ju åkte förbi här på vägen här liksom, kommer åkte så här, så varje gång jag råkade se den här hästen i början då, så tänkte jag, så här jag till liksom, oj, en häst där liksom, så jag visste vad den här betonghästen liksom. Så att, men jag tyckte den är fin, den här, den är snyggt gjord så där. Det var tjusigt och sen jag åker stanna här nu, för jag satt och skrivit sms precis då. Tänkte jag stå och svänga in här då, så ska man kunna få se den här fina hästen. Yes, ha det bästa, loppa varje dag med. Hej hej.